Välkomna. Välkomna till debatt i Lund. Jag säger välkomna till er som är här på plats i Café Aten och till er som följer detta på sydsvenskan.se, livestreamen, från och med nu fram till klockan 9. Här kanske vi fortsätter lite grann till. Det är en bonus som det kan bli. Ja, eller ett straff, det får vi se. Debatt i Lund som alltså arrangeras av samhällsvetenskapliga fakulteten och Lunds universitet i samarbete med Akademiska föreningen med Lunds universitets studentkårer och Sydsvenskan. Då. Jag heter Thomas Tengby och man kan ju undra varför jag är här. Kan ha att göra med att jag gör ett program i P1, Sveriges Radio, som heter Meny och som är ett matprogram. Det ska handla om mat här. Vi utgår från att det kanske är någonting sånt. Det är ju hållbarhetsvecka i Lund den här veckan och det blir ju hållbarhet vi ska prata om här också. Rubriken för denna debatt är mat, makt och miljö. Går det att äta klimatsmart? Och då har vi en panel här som ska, ja, de ska besvara på den frågan, antar jag. För det, alltså det är lite problematiskt det här, vad ska man äta? Vad ska man handla? Det ska vara gott, det ska vara nyttigt. Och så är det detta med miljön, skadade polarisarna, grisarna och alltså det är allt möjligt, bina. Och det är väldigt mycket ansvar som lämnas till oss konsumenter. Hur stor makt ska vi ha? Hur stor makt har vi? Är det vi som ska avgöra frågan? Vilket ansvar har livsmedelsproducenterna? Vilket ansvar har politikerna? Ska vi ta och låta er presentera er så vi får se vilka ni är? Ska vi börja från vänster här? Fredrik Edenus, docent på Chalmers. Carolina Skog, jag är miljöminister. Anna-Lena Maja von Bremen, journalist, författare. Henrik Smith, professor i ekologi vid Lunds universitet. Mm. Ni var kortfattade där, vi tar ett varv till. Varför sitter du här idag då? För att jag har forskat en del på hur man kan äta mer klimatsmart, även hur man kan äta näringsriktigt och klimatsmart. Så det är därför jag är här, tror jag. Mm. Jag antar att jag är här för att jag har ansvar för att Sveriges miljömål ska nås. Mm. Det verkar rimligt. Ann-Helén. Jag misstänker att jag är här för att inte hitta någon annan. Nej, men jag är... Korrekt. Ja, bra, tack. Nej. Jag tror att det också kan ha att göra med att jag skriver en del om mat, jordbruk och miljöfrågor. Du tog min replik, men mitt fokus är biologisk mångfaldsfrågor och klimat med ett fokus på jordbrukslandskapet. Ja. Och jag gissar att det är därför jag är här. Ja, bra, nu vet vi lite mer om er. Men om jag då tar den här rubrikfrågan och bara lägger till ett litet ord där. Alltså, går det att äta klimatsmart mat nu, Ann-Helén? Går det att äta klimatsmart mat nu? Bra fråga. Jag tycker kanske att det här med klimatsmart begränsar oss lite grann. För jag tycker nog att vi har lite fler miljöproblem än så. Det är inte bara klimatet. Vi har ju även en gigantisk förlust av biologisk mångfald. Och om vi bara fokuserar på den klimatsmarta maten eller klimatet så kommer vi liksom missa den viktiga frågan. Och den är lika viktig om inte viktigare faktiskt. Vi kommer också missa kvävecykeln. Vi kommer missa fosforcykeln. Också två frågor där vi har passerat planetens gränser som man brukar prata om. Precis som det är med klimatet. Vad säger du, Fredrik? Går du att äta klimatsmart nu? Ja, det är skäligen enkelt. Hur då? Nej, men det är att dra ner på framförallt nötkött och mejeriprodukter som är den stora flygimporterade grönsaker. Gör man det kan man ganska lätt halvera sitt klimatavtryck från det man äter. Sen är det sant att det finns en mängd andra miljöfrågor. För samtidigt så är det också så att jag tänker att de här står inte i kontrast, med nödvändighet så mycket kontrast mot varandra som man kanske vill göra gällande ibland. Mm. Ska säga det att vi skulle haft en representant till här. Det skulle varit fem stolar på
på scenen. Det var det också alldeles nyligen. Men vi fick reda på idag att Hilda Runsten som skulle komma hit, som är expert för hållbar utveckling och ansvarig för miljöfrågor på LRF, Lantbrukarnas riksförbund, hon blev sjuk och de har inte lyckats hitta någon som på kort varsel kunde komma in. Så vi får väl tänka oss eller citera dem om vi, och ganska korrekt då, om vi vill det. Ja, men den här frågan kan väl Carolina få svara på också då. Går du, vad svarar du på frågan? Går du att äta klimatsmart nu? Jag säger då att det finns forskare som säger att man kan det och ägnar mig att referera till dem. Det är ju inte en uppgift som vi tar på oss i politiken att göra den typen av, som jag hävdar, vetenskapliga bedömningar. Mm. Men från min horisont så fattar jag att det finns forskare, det finns exempelvis Karolinska institutet som har tagit fram ett verktyg som de rekommenderar till offentliga kök att de kan använda för att välja klimatsmart och uppmuntrar till exempel då skolor att använda ett sådant instrument som jag litar på att det är framtaget utifrån fakta och kunskap och erfarenhet. Mm. Henrik då, vad säger du? Jag tycker egentligen att fokus ska vara om vi kan äta hållbart. Och hållbarheten har många miljödimensioner, men har också andra dimensioner. Det handlar om att hur vi ska vidmakthålla ett livskraftigt jordbruk i Sverige som då gör så lite miljöavtryck som möjligt på en lång rad olika områden. Och då kommer man att tvingas till olika avvägningar därför att det går inte att ha ett jordbruk utan att man gör någon form av miljöavtryck. Mm. Vi måste aktivt väga olika intressen mot varandra. På något sätt kan vi säga att härmed har vi nästan avverkat ordet klimatsmart. Nu behöver vi inte återvända till det. Vi kom in på ordet hållbart. Definierar vi de här sakerna. Vad tycker du då är det som vi behöver eller måste göra i Sverige? Jag har ju forskat mycket kring biologisk mångfaldsfrågor. Och det finns ju väldigt mycket rapporter som visar på att vi har haft en dramatisk förlust av biologisk mångfald i princip alla länder som bedriver ett mer eller mindre industrialiserat jordbruk. Det kom en tysk rapport nyligen som påstod att vi hade förlorat 75% av insekterna. Många tycker att den är överdriven, men tittar man på andra data, förlusten av fjärilar i Holland eller förlusten av jordbruksfåglar i Sverige, så hamnar vi i samma storleksordning. Och den mångfalden har vi ju dels åtagit oss att bevara av etiska skäl. Vi har skrivit på konventionen om biologisk mångfald, men den fyller också en funktion i längden i ett hållbart jordbruk. Och därför tycker jag att mycket av fokuset måste vara att förstå och åtgärda dessa frågor samtidigt som man naturligtvis måste ta klimatfrågan på allvar. Mm. Men det gör att det kanske inte finns de där enkla lösningarna. Men då ska man säga, för då pratar vi om det industriella jordbruket, det moderna jordbruket. Och vad är det? Det är egentligen efter andra världskriget som den stora förändringen har kommit då? Förändringen är antagligen äldre än så. Det är bara att vi har inte data över sådana långa tider. Mm. Fast det var en stor förändring av jordbruket efter andra världskriget. Ja, men det som är de stora förändringarna är ju en ökad användning av handelsgödsel som har gjort oss jordbruken i växtodlingen oberoende av djurhantering på den egna gården som gjort att man kunnat förenkla landskapen, ta bort betesmarker. Det andra är naturligtvis den ökade användningen över lång sikt av växtskyddsmedel som också har haft en stor påverkan, som hade en dramatisk påverkan när vi hade mindre kontrollerade former, men som fortfarande har betydelse för biologisk mångfald. Mm. Biologisk mångfald är då en viktig fråga. Fredrik, om vi tar bort kossorna, vad händer då? Ja, då beror på vilka kor vi tar bort till början med, ska man säga. Mm. För det är olika hur mycket olika kor eller hur man producerar. Det bidrar till biologisk mångfald. Men jag tror också det är viktigt att separera två frågor. Det ena är vad vi äter och det andra är vad vi producerar. Om man ser globalt sett så är väldigt mycket nötköttsproduktion väldigt skadlig för biologisk mångfald. Man överbetar, man har oerhört intensiva system. Sen finns det vissa typer av system som vi bland annat har i Sverige som är bra för biologisk mångfald. Men den här idén att så har det varit i Sverige. Vi har den idén att det vi producerar i Sverige äter vi i Sverige. Men så, och det ska vi till viss del göra såklart. Men vi behöver inte bara göra det. Och vi handlar redan nu med mat och det måste vi göra, för annars skulle Saudiarabien ha det väldigt jobbigt till exempel. Så jag tror det är viktigt, vi måste ändra hur vi äter. Ska vi nå de mål man har satt upp så kommer vi behöva en annan kost. Det innebär inte att vi inte ska ha en produktion på vissa områden i Sverige.
där det gynnar biologisk mångfald. Så jag ser att kombinera det, men genom att man lägger ihop dem hela tiden så blir det, tycker jag, en falsk motsättning man sätter upp. Men om du konkretiserar det du säger, eller ja, den vision du har, hur ser den konkret ut liksom? Nej, konkret ser det ut att man, eller vision, jag bara så här, ska vi ta de klimatmålen på allvar man har sagt, så måste vi ner ordentligt med alla utsläpp i alla av våra verksamheter och även mat. Och då kommer det vara svårt att uppta den konsumtion vi har av nötkött och mejeri framförallt. Och sen kan vi ha en viss produktion av det. Och då ska man se till att den produktionen sker precis där den har som störst övrig miljönytta. Och då måste man styra. För man låter därför att den kan vara viktig för biologisk mångfald. Exempelvis, ja. Eller andra skäl också för all del. Men volymen totalt sett i världen behöver dras ner. Och sen exakt var man drar ner det får man titta närmare på. Mm. Ann-Helén, vad säger du om det här? Ja, men ska det gälla liksom all produktion då i så fall? Det måste det väl göra. Man kan väl inte bara liksom definiera korna. Det måste ju gälla för även växtodlingen så att säga. Och varför ska vi hålla på och diskutera vad man odlar i andra länder och vilka djur man föder upp? Det förstår inte riktigt jag. Därför att precis, vi diskuterar hur mycket kolkraft man har i Kina. Så finns det anledning att prata om hur mycket kor man har i Brasilien och mycket avskogning det leder till. Så det är väl inte konstigare än det? Ja, men korna i Brasilien spelar ingen som helst roll för våran köttkonsumtion. Nej, vi importerar inte, men vi diskuterar. Faktiskt. Så. Jag menar, jag tror att det är ett feltänk. Jag tror tvärtom att man faktiskt måste utgå liksom från sin egen region, sin egen trakt, vad man äter för någonting. Men vad äter man i Saudiarabien då? Ja, de har väl haft mycket nomader där. Det brukar man ha, ja, i ökenländer, så att det är väl tyvärr idisslar. Nej, men alltså problemet är att vi får en befolkningstäthet på områden där det är väldigt svårt att odla. Så att ha den principen att alla ska äta det som finns precis omkring. Jo, men man ska inte äta samma sak överallt i hela världen. Man ska äta olika saker. Ja, det kan man gärna få lov att göra. Och därför kommer Saudiarabien inte äta samma sak som vi gör i Sverige. Och man kommer inte äta samma sak i Indien som vi gör i Sverige. Det finns ett skäl till det. Geografin sätter gränser. Och det tror jag den ska göra också. Så du menar att Sverige ska få äta massa nötkött men resten av världen ska inte göra det? Vi är ett land av gräs. Det funkar alldeles utmärkt att föda upp idisslare på. Jag säger inte att vi ska äta obegränsade mängder av nötkött eller får. Det kommer vi inte att göra heller med ett sånt system. Men vad innebär ett sånt system? Men vi kommer naturligtvis äta mer kött än vad man gör i Indien där man äter väldigt lite kött nu. Det finns ett förklaring till det. Man äter i och för sig väldigt mycket mejeriprodukter i Indien som man kommer ihåg. Det finns en förklaring till det också. Men vad jag menar är att synen på att vi alla ska äta samma sak oavsett var vi bor i världen, den är inte ekologiskt riktig. Nej, men det finns ju två extremer här. Det ena är att vi äter precis samma sak överallt och handlar mat över hela världen. Det är liksom en extremen. Och sen andra är att man äter bara det som är på gården. Och vi kan vara överens om båda de två extremen är ganska märkliga. Det har vi aldrig gjort. Vi har alltid handlat. Vi har köpt salt och rena med det tredje. Men hur stora område vi handlar över? Henrik satt och funderade där, tror jag. Jag håller ju definitivt med om att vi globalt måste minska köttkonsumtionen och att det finns en del av köttkonsumtionen som absolut inte tillför några värden för biologisk mångfald. Och problemet ligger ju då i hur man hittar instrument för att göra detta. I Sverige så kan man, om man vill som konsument, försöka hantera detta. Den enda möjligheten är ju då att köpa kravkött. Men kravkött har egentligen inte krav på sig som direkt kopplat till biologisk mångfald. Man får då en produktion som inte innehåller växtskyddsmedel eller konstgödning i kedjan. Och det är kanske bra då, men det finns inga krav på att bevara de naturliga marker som finns. Krav. Ja, det andra är då att försöka köpa naturbeteskött. Men det är ju idag ett våldsamt dyrt kött. Så det handlar ju om att fundera över vilka styrmedel man använder för att åstadkomma detta. Och där finns ju ett problem, att det har ju diskuterats om vi ska ha en köttskatt till exempel. Och det kan ju låta som ett kraftfullt styrmedel. Men baksidan kan ju vara att det som först slås ut är just den köttproduktion som är värdefull och biologisk mångfaldssynvinkel. Så jag tror det behövs tankar kring vad som är fungerande styrmedel för att åstadkomma detta. Och när vi pratar styrmedel, då är det vi inne på politiken. Precis.
Och jag tänker också det Henrik började säga för att förstå det, att det är intressant att se den historiska förändringen i Sverige i det svenska landskapet som har förändrat oerhört. En av priserna som har betalats av det är en enorm förlust av biologisk mångfald. Är väldigt mycket kopplad till just jordbruksmarken. Samtidigt har kött, och då, betesmarkerna har minskat oerhört mycket och köttkonsumtionen har gått upp. Så det ger ju dig rätt att liksom, vad vi äter och vad som produceras är inte precis samma sak. Och det där behöver vi ju förstå. Det är väldigt tydligt, liksom, väldigt tydliga bevis att vi att öka bete i Sverige. Det har vi väldigt goda skäl att göra. Och vi försöker ju då också från regeringens sida att uppmuntra mer bete och har ökat om om man har bete i Sverige idag som lantbrukare så får man en ersättning. Den är väldigt låg och därför har vi ökat den några steg. Jag skulle säga att det inte är nog. Det ska man nog se som ett steg. Jag delar också Henriks bild att sen behövs ett riktigt tankarbete. Om jag ska då mer från Miljöpartiets sida har vi sagt att vi vill ha just en sån statlig utredning som benar i ekonomiska styrmedel kopplat till miljö, klimat och mat. För det är absolut inte lätt. Det som hämmar diskussionen om köttskatt i Sverige är just det. Om man tar bort det dyraste köttet så tar man ju bort också troligtvis det som också är bäst för miljön i stort. Det vore en förlust. Så därför är det ganska få förespråkare av en rak klimatköttskatt. Men vi vet att miljöpåverkan på mat är stor och vi behöver bättre ekonomiska styrmedel. Men en ödmjukhet att det är en riktigt komplex fråga. Men vi vet några saker. Ökat bete, det vet vi. Så där kan vi bara köra och det gör vi allt vi kan för också. Mm. Fredrik? Bara en, när man pratar om köttskatt så är egentligen man gör en klimatavgift på kött och mjölk. Det vill säga det som har högst klimatbelastning betalar en högre skatt och det som har mindre betalar en lägre. Ungefär som en bensinskatt fast det är på mat istället. Mm. Och flyget betalar ganska lite. Vad sa du? Fast flyget betalar, ganska lite. Men om man... men det skulle betyda att om man hade samma skatt som i transportsektorn skulle nötköttet bli kanske 30 kronor dyrare per kilo. Men det är helt riktigt, alltså det, vilket kött slås ut då? Ja, det vet vi inte riktigt. Och jag tror det här måste kombineras med att just riktade stöd just där man vill ha korna. Just där, inte bara låta, ja men ät på och så hoppas vi att korna bidrar till viktiga naturvärden. Det är väldigt ineffektiv miljöpolitik. Så jag tycker den kombinationen borde man kunna hitta, men kanske EU-regler som sätter lite käppar i hjulen och sådär, en bra kompromiss på detta. Ann-Helene? Jo, jag tänkte, Carolina nämnde här med att betesmarken har minskat och köttkonsumtionen har ökat då, så att säga. Och jag menar, det stora skälet till att köttkonsumtionen ökade i Sverige slutet på 80, början på 90-talet, det var ju faktiskt att man avreglerade jordbruket. Man tog bort en massa tullar, det kom in billigt kött från andra länder och sen gick vi med i EU och vi fick in ännu mer billigt kött. Det var faktiskt ett politiskt beslut, det var inget konsumentbeslut. Det var inga konsumenter som stod och demonstrerade och sa vi vill ha billig oxfilé på fredagarna. Plötsligt var den billigare i butiken. Ja. Utan det var faktiskt någon som bestämde det. Och det menar jag att lägga, om vi ska återvända till det här med hållbart livsmedelssystem då, så tror jag att om man ska göra något så måste man liksom jobba lite tidigare i kedjan då än vid konsumenten så att säga då. Styrmedel av olika slag. Titta till exempel på Axfoods utspel där man nu går ut och, eller för ett tag sedan gick ut och sa vi vill liksom stoppa 30-tal farliga bekämpningsmedel, vi tänker inte ta in det. Nej, där så kan man göra jättemycket. Mm. Men för det handlar rätt mycket om politik här. Och vi fick in frågan här med EU. Liksom, när vi kom in i EU blir en stor förändring. Vad kan vi, vilka beslut kan vi fatta i Sverige idag när det gäller de här sakerna? Politiska beslut. Alltså hur stor frihet har vi att styra och ställa i vårt eget land? Jordbrukspolitiken är ju en EU-fråga. Vi har en gemensam jordbrukspolitik och den styr inte den riktning som Sverige hade gjort om vi hade bestämt själva. Och det kan ju då säga oavsett regering. Men inom jordbrukspolitiken så finns det ju då inom till exempel landsbygdsprogrammet så har regeringen möjlighet att rikta miljöstöden. Vilket ju vi nu exempelvis gjorde förra året när vi bestämde oss för att öka just stödet till bete. Vi ser att där är miljönyttan så särdeles
Bra, men då ska man veta, då fick vi flytta från andra miljöstöd. Det var det vi kunde göra. Vi kan ju välja inom paketet miljöstöd till lantbruket. Eller kan vi plussa på med svenska skattepengar. Så vi har makt, och vi kan ju också lägga till på nationella skatter med vissa begränsningar. Men känner du att det finns mycket makt hos politikerna? Eller finns det, alltså för det känns som att vi, om vi då ska leka med olika möjliga maktspelare här. Konsumenterna, producenterna, de utanför Sveriges gränser, alltså den handeln och den politiska makten, EU-makten. Jag vet inte om det finns fler. Vilka är tunga spelare i det här? Eller gör vi, skapar vi en illusion av att vi har makten? Jag uppfattar att det finns absolut makt hos det politiska systemet, inte minst med den historiebeskrivning som finns, att det är politiska beslut som väldigt mycket har skapat de matvanor som finns idag. Och det är viktigt att påminna om. För jag tror att det som hämmar diskussionen väldigt mycket, det är att det finns en liten politisk rörelse, liksom, rädsla för att gå in i folks matvanor. Och alla politiker har nog en viss ödmjuk kring det där. Man ska inte ner ända tallriken och peta för mycket. Men vi ska också veta, som sagt, att vi politiska beslut har format det vi uppfattar som vanor idag, och våga ta den makten. Men jag tänker också, och det behöver man inte göra genom att skapa, liksom, att, för jag får ibland sådana, hur tycker du som miljöminister att jag ska äta? Och då svarar inte jag på det. Jag kommer inte skriva Karolina Skogs meny. Jag är inte skickad att göra det för att jag inte har den kunskapen. Men jag ska använda de redskap vi har och gå närmare. Jag tror mer på att gå på indikatorer. Liksom följa vad kan vi trycka på som är bra och vad vet vi att vi ska undvika. Det finns en massa jättefarliga bekämpningsmedel. Bort på dem. Enkel sak. En annan sak är antibiotikaanvändningen, som är så här indikator på det som inte är bra. Det hör hemma med en dålig djurhållning, och den är ofta dålig på flera sätt, både miljömässigt, djurhållningsmässigt och också klimatmässigt. Så att rikta in sig på just antibiotikaanvändning har vi i Miljöpartiet identifierat som en klok indikator, för det är problem i sig, men det får också fler nyttor om man gör det. Så göra importerat fulkött, som vi då säger, fullt med antibiotika dyrare, det skulle få positiv effekt på många sätt. Och där vet jag ju då att de stora matkedjorna, Coop, Axfood och Ica, gemensamt håller på och tittar på att sälja mindre sånt kött. Mm. Försöka rensa ut det. Det känns ju som att de besluten kommer snabbare och kommer till syns ute i butik och till verkan mycket snabbare än de politiska besluten. Du behöver inte svara på det nu, du kan fundera på det, men Annelien kan få säga det. Jag tycker det är jättebra med det här antibiotikaförslaget som ni har. Det tycker jag verkligen. Det finns många skäl till att driva en sån linje. Och jag tycker också att det är bra att inte du skriver någon meny, så att säga. Annat än din egen meny, naturligtvis. Men jag tycker nog att det är inte bara en... Jag tycker som sagt att det är sunt att man inte lägger sig i individers kostvanor. Men jag tycker det finns en beröringsskräck också när det gäller faktiskt handelspolitiken. Och även faktiskt på EU-nivå. Därför att det finns ju faktiskt ett förslag på EU-nivå som går ut på att bromsa upp strukturrationaliseringen inom lantbruket. Alltså allt större men färre gårdar, allt större men färre åkrar och så vidare. Och det säger ju Sverige nej till. Istället så har man faktiskt en politik som fortsätter stödja den här strukturrationaliseringen och enfalden. Varför tror du att det är så? Naturen. Man har kört med det i 70 år och man har liksom svårt att komma ur den modellen, tror jag. Och man är väldigt fast i det här med att det ska vara lönsamt och effektivt. Men någon annan får ju betala för det, som jag ser det. Djuren får betala för det. Folk får betala för det. Naturen får betala för att vår mat är billig. Henrik? Ja, till början tycker jag det är fullständigt rimligt att jordbruket ska vara lönsamt. Det handlar om social hållbarhet. Och det är liksom lätt att få en bild av att det är lantbrukarnas fel på detta. Men många lantbrukare i Sverige lever under ganska svåra förhållanden. Framförallt i norra Sverige. Och att bara blockera en strukturrationalisering där kanske inte är den mest effektiva lösningen för att skapa ett hållbart ekonomiskt jordbruk. Men jag tycker man ska inte underskatta
politikens möjligheter här och vad som faktiskt görs och inte görs. Ett av problemen vi har, det är ju att man jordbruksstödet består av två delar. En del är ett direkt stöd som inte är kopplat till något annat än att man har lantbruket. Ett annat stöd är då miljöstöd som är riktat för att göra miljövänliga åtgärder som ofta är ganska träffsäkert. Men vid den senaste revisionen så ökade man ju gårdstödet på bekostnad av miljöstödet, vilket man delvis kompenserar nationellt. Men det finns ju ingen demokratisk diskussion om detta, utan det är något som bara plötsligt poppar upp på EU-nivå, för att få en diskussion demokratisk om detta och hur regeringen faktiskt agerar för att låta detta gå igenom eller inte låta detta gå igenom. Miljöstöden är också den största miljösatsning som görs i Sverige. Det är ohyggligt mycket pengar, men det vetenskapliga underlaget för att göra den träffsäker är ganska dåligt. Och det är egentligen förvånande hur man kan lägga sådana enorma resurser utan att det finns en effektiv utvärdering och uppföljning som gör att man kan bedöma om detta fungerar. När det gäller biologisk mångfald, i princip den enda sak man idag mäter för att följa upp detta, det är mängden jordbruksfåglar. Till och med stödet för att plantera lövskog mäter man med indexet mängden fåglar. Jordbruksfåglar. Ja. Intressant. Fredrik? Mm. Bara angående antibiotika så vill jag titta på det. Och det är faktiskt så att i Sverige använder vi väldigt lite antibiotika i djurhållningen. Men genom vår import så är vår indirekta användning av antibiotika ungefär lika stor genom vår köttkonsumtion som genom vi använder för medicinsbruk. Så att importen spelar stor roll, och då om vi skulle börja importera från Sydeuropa mer så skulle de siffrorna stiga väldigt mycket till. Sverige är duktiga, alltså vi använder lite antibiotika, Norge är ännu duktigare. Vi har en bild i Sverige om att danskarna är jättehemska på detta. Det är de inte. Nej, inte de är mer än Sverige. Mm. Tyskarna däremot, jättemycket. Italien, jättemycket. Spanien. Spanien. Ja. Så att det finns anledning. Men sen bara det här med att dela ut menyer. Jag tror många uppfattar att jag gör det. Men jag försöker också. När det gäller mat är det så pass många olika värden man ska balansera mot varandra. Och den exakta avvägningen kan varken en politiker eller forskare göra. Däremot så kan ju styra mot tydliga saker som har nyttor eller onyttor. Och där kan även hälsoaspekten komma in eventuellt, för att det är lurigt. Och den rollen tycker politiken ska ha. Och våga prata om det kanske. Mm. För att ibland känns det som att man inte vågar, som du säger, att det är liksom ett tabu. Man vill inte ner i tallriken och röra, det är så privat. Men herregud, om detta kommer in på väldigt mycket annat i vårt samhälle så kanske man ska prata om det. Har ni varit rädda för detta? Ja, det vill säga, I det politiska sfären så upplever jag absolut att man har varit rädda. Jag tycker att det finns en mognad som är väldigt positivt. Och det rör nog egentligen alla det som kallas för konsumtionsfrågor. Att man har varit överdrivet rädd. Det är klart att vi ska prata om det, även politiker ska delta i det samhället. Samtalet, inte minst då, jag har tillgång till utvärdering av hur det går med miljömålen. Och de delar som handlar om biologisk mångfald kopplat till jordbrukslandskapet är oerhört oroande, de uppgifter vi har. Det manar verkligen till handling. Vi måste göra krafttag till exempel för att rädda pollinatörer. Och vi vet att metoden för att få det är att ha en variation i jordbrukslandskapet. Det vill säga bort från stora enheter till variation. Och ett, precis som du säger, ett instrument vi verkligen har är jordbrukspolitiken. Och den delen om att föra över från det som heter direktstöd till miljöstöd är tämligen okontroversiellt i Sverige. Min bild är att det har regeringar oavsett drivit. Tyvärr då inte spelat framgångsrikt på EU-nivå. Vi har blivit överkörda av de stora länderna. Men det är en kamp vi verkligen ska ta. Jag håller med också att det borde vara mer känt hur viktigt det är. För det handlar om oerhört stora pengar och det kan verkligen göra skillnad. En annan del som vi har ansvar för från den politiska sfären är den offentliga konsumtionen av mat som ju är stor. Vi handlar mat i skolor. Men där har man ju tagit ganska stort ansvar. Och där tar man absolut större och större där ansvar. Där vågar man ju säga att så här ska vi göra. Ja, och nu har vi satt ett mål. Det var kontroversiellt i riksdagen. Att vi nu har mål kopplade till offentlig konsumtion av mat. Jag tycker det är helt självklart att det offentliga ska gå före. Men när det gäller all annan konsumtion, har man liksom lagt över ansvaret på oss konsumenter då? Upplever ni det, Annelien? Tycker du att konsumenterna har fått ta
Ja, jag tycker nog att man lägger lite för stor vikt vid det. Jag tycker framförallt att man ger oss en roll enbart som konsumenter. Vi är ju faktiskt medborgare också. Jag tror att vi, jag menar, som tidigare nämnde här, det är klart att vi ska diskutera maten. Det är klart att vi ska diskutera vad vi ska äta. Inte bara liksom vad vi ska äta, utan hur ska vi äta? Hur produceras det vi äter? Vem är det som gör det? Hur går det till? Och då i den rollen är vi ju faktiskt medborgare. Jag tycker vi ska diskutera, det här är ju jättebra tillfälle till exempel. Vi ska diskutera jordbrukspolitik. Du skrev en bok för något år sedan om vår matkasse. Alltså vilken makt har vi som konsumenter? Kan vi styra och ställa och ändra riktning på matproduktionen? Alltså det är klart att vi har en begränsad makt skulle jag vilja påstå. Sen tycker jag ändå att vi ska försöka göra det vi kan. Liksom. Det finns all anledning att försöka göra ett aktivt val när man står där i butiken. Köp, jag tycker åtminstone köp ekologiskt, köp lokalt, köp så nära du kan komma bonden. Va? Men återigen, rollen som konsument är begränsad. Vi har större möjligheter tror jag faktiskt som medborgare. Var har gamla tiders bojkott till exempel tagit vägen? Ge oss några hundra arga gubbar och tanter som står utanför ICA och demonstrerar mot något. Då tror jag det kommer hända saker till exempel. Va? Eller låt oss ha diskussioner och påverka politikerna. Du, på något sätt så säger du att vi ska lägga ännu mer ansvar på konsumenterna. Vi ska faktiskt gå ut som medborgare och inte som konsumenter. Därför att affären, där har vi väldigt begränsad makt. Därför att det är ett antal andra. Det är livsmedelsföretag, det är handeln, det är bekämpningsmedelsföretagen, det är säljarna av konstgödsel, av traktorer, bönderna. Alla de har fattat en massa beslut redan. Våra val är väldigt begränsade. Mm. Nu sa du någonting här som gjorde att de ville komma in. Ja, det var ju bra. Fredrik. Inte folk somnar. Nej, men jag tror det är viktigt att skapa vad vi äter är väldigt mycket en vana. Och det är något vi växer upp med. Och sen sker små förändringar. Men jag tycker det är intressant med att vi börjar äta så här kall fisk på kallt ris, eller råfisk på kallt ris i Sverige. Det är väldigt osvenskt. Så vi gör ju ändå ganska stora smakförändringar trots allt över tid. Men där tror jag att man promotar med vegetarisk mat i offentlig i skolor och så vidare. Något väldigt positivt. Man börjar ändra bilden på hur ska en måltid se ut. För det tror jag är en nyckeldel trots allt. Och till det så kommer den utveckling som vi sett på vad konsumenter gör, drivet utveckling av mängder olika vegetariska produkter. Som ihop med livsmedelsindustrin såklart har fått fram de här. Som jag, du menar att konsumenterna har rätt mycket makt då? Konsumenterna agerar ju tillsammans. Det finns ju alltid en rörelse bakom sådana här saker. Så det är ju aldrig individuella. Men de har en viss påverkan, ja. Men det är helt enkelt samspel med politik och även näringsliv. Näringslivet vill ju tjäna pengar på nya roliga saker och hitta nya nischmarknader, så de kan ju vara ganska snabba ibland. Jag vet inte om den historieskrivningen är riktig, men jag har fått för mig att det är så här att kravmjölken, ekomjölken, den enorma resa den har gjort på ganska kort tid handlar om att skolbarn har kommit hem och sagt till sina föräldrar vad de ska köpa för mjölk. Och det är väldigt svårt att köpa någon annan mjölk. Det kan jag tänka mig. Carolina. Det kan jag också tänka mig. Och det är ju en av anledningarna att det är viktigt att offentliga är förebildligt och går före och tar ansvar. Frågan om ekologisk mat i skolor är absolut viktig. Liksom i sig men också som pedagogiskt verktyg. Jag vet ju också för att nå riktigt höga nivåer av ekologiskt så måste man också titta på liksom, sammansättning och arbeta att servera säsongsbaserat. Så för att nå det så måste du informera eleverna. Då måste liksom, skolmatspersonalen flytta in i klassrummet och börja samarbeta med lärarna. Så man måste börja förklara för barnen och lära dem varför man arbetar säsongsarbetet. Man får väldigt stora vinster av att arbeta strukturellt i till exempel skolmatsalar. Så där finns väldigt mycket att vinna. Men jag tänker också, jag
vill vara väldigt tydlig att jag vill använda betydligt mycket mer av politiska instrument, instrument ekonomiska. Göra fulkött dyrare. Det ska inte vara billigt. Men jag vill också ge konsumenterna... Kan du göra det? Kan du göra europeiskt, sydeuropeiskt kött dyrare i Sverige? Vi är inte helt säkra, men från det partiet går vi till val på att göra ett ordentligt försök, för vi vill verkligen åstadkomma det. Är det inte troligare att tänka sig att det inte går? Våra bedömningar och det vi tittar på hittills, vi tror att det inte är omöjligt. Och det är lite vår sport och då testar vi. Det här är semantik på hög nivå. Ja. Eller hur? Det är inte omöjligt, det är nuvarande bedömning. Vi tycker det är väl värt att verkligen gå till botten om det är möjligt. För det skulle vara så stora vinster med det. Men skulle det vara per land eller per producent? Hur tänker ni? Vi skulle då försöka baserat på offentlig information som finns tillgänglig. Hur det är producerat? Hur mycket antibiotika det finns. Den typen av statistiken för det finns tillgänglig. Men det är per land i princip. I stort sett per land. Ja. Och vi uppfattar att det inte är omöjligt. Vi tycker det är värt att undersöka. Men också, vi måste ju också ge konsumenterna ärlig chans att kunna välja. För många vill. Alltså det finns ett stort intresse. För det är ju det som matkedjorna gör nu där de liksom inte vill sälja det köttet. De kan ju uppenbarligen ta reda på vilka producenter som de tycker är schyssta. På samma sätt som en klädfabrikant kan ta reda på om de fabrikerna är schyssta. Och då finns ett område där möjligheten att välja är alldeles för liten idag. Och det är restauranger och storkök. Där är informationen mot konsumenter alldeles för dålig. Du vet nästan ingenting om exempel vilket kött du får. Och där menar jag och Miljöpartiet att vi kan och bör ställa mycket högre krav på att det är redovisat för de konsumenter som vill fatta informerade beslut även vid restaurangbesök. Vilket är viktigt eftersom vi konsumerar ju allt mer takeaway och på restaurang. Så det är viktigt. Vi tror att det finns ett intresse för det. Och de som vill bör absolut få veta det. Henrik? Det är ju inte så lätt att välja som konsument, för det är ofta svårt att faktiskt bedöma vilka konsekvenser valen får. Man kan välja bort köttet av klimatskäl och inse att man gynnar växtodling som står för huvuddelen av spridningen av växtskyddsmedel i Sverige. Man kan välja bort mjölken och inse att man köper mandelmjölk som har en enorm vattenpåverkan. Eller havremjölk från Skåne. Ja. Kan man göra? Visst, men många köper mandelmjölk. Problemet är alltså hela tiden valen innebär att man ska ha tillgång till mängder med information. Å andra sidan är det ju så att de här initiativen som kommer från ICA, Konsum och annat, de kommer ju därför det finns ett konsumenttryck. Så även om det enskilda valet inte alltid är rätt, så skapar det ju ett incitament i handeln för att ändra hur man gör sina upphandlingar. De kommer ju för att handeln anar att om inte vi gör detta kommer någon annan göra det, och då kommer vi förlora de kunderna. Ja, så där, men det innebär att även om det enskilda valet inte alltid är rätt, om man skulle göra en riktigt noggrann analys av detta eller balansera lite fel mellan olika val, så utövar man ändå en påtryckning på hela livsmedelsindustrin att anpassa sig efter ett hållbarhetstänkande. Så jag tror nog att det lönar sig att agera hållbart i sin vardag. Ändå. Man puttar åt rätt håll. Man puttar åt rätt håll, ja. Ann-Helén. Nej, men jag tänkte, vi pratar om ekologiskt, som har vuxit väldigt mycket. Och det är ju faktiskt så att det har ju liksom drivits väldigt mycket av politiken. Mm. Nu är jag vän av ekologiskt, men det är ändå så. Det startades av inte konsumenterna, utan producenterna, bönderna som drev det här. Och sen har det fått väldigt mycket politiskt stöd, annars skulle det aldrig har varit så här stort. Plus att även då enskilda butikskedjor har varit väldigt aktiva i det, så att säga. Men det är inte konsumentdrivet från första början, nej. Nej, för vi visste inte att det fanns. Nej. Fredrik, bara hur det här, hur effektiv information är inte jätteeffektivt, tyvärr. Vi har gjort för ett experiment på just klimat och mat. Vi klimatmärkte menyn på Chalmers K-restaurang. Och det totala avtrycket minskade ungefär med 5%. Det är liksom den, och det är typiskt som man finner i den här typen av informationsstudier. Då är det på kort sikt, på längre sikt så liksom kan man få större effekter. Man börjar ändra vanor och så vidare. Men man ska inte tro att information är den stora hindret mot förändring. Fast problemet med i butiken är ju att det är väldigt mycket som inte ens man försöker informera om eller som man inte måste informera om. Och därför så tror ju vi fortfarande att fläskfilé från Danmark
är mer antibiotika än från Tyskland. För Tyskland är väl ett schysst land, tänker vi. Alltså vi har men även om det hade inte gjort så stor skillnad. Nej, men vi har inte ens möjligheten att en chans att få en information. Så vad skulle hända om man på något sätt hade ännu längre etiketter än vad vi har idag? Alltså om åtminstone informationen fanns. Det är väldigt mycket information som inte behöver finnas idag. Jag tror det finns viss information som skulle vara relevant att ge till konsumenter, bland annat kopplat till kött. Men jag delar absolut bilden, vi ska inte övervärdera vad information bara hur långt det kan gå. Men jag tänker också att det finns en del strukturer. Jag skulle föra in en annan käppe som jag tittat på jättemycket på sistone. För det är bland annat kopplat till diskussionen om kött. Problemet med kött handlar kanske inte så mycket om köttet, det handlar ganska mycket om vad som djuren äter. Djur som äter importerad soja, det är inte bra, det vågar jag påstå att jag vet. Och att om vi politiskt initiativ för att producera den maten i Sverige. Vi sätter som politiskt mål att vi ska göra slut med den importerade soja. Vi kan importera foderproteinet i Sverige. Det är fullt möjligt. Inte minst inom ramen för ny ambitionen att vi ska producera mer mat i Sverige. Och tänka då hela matet, liksom, inklusive djurfodret. Och också annan. Det finns jätteintressanta försök att utarbeta och återupptäcka svenska baljväxter. Det finns ett antal utmärkta svenska bortglömda sorter som är väl värda att plocka fram med. Och då är det klart, det är självklart det kommer att behöva politiskt stöd. Återigen, anledningen att Krav eller Ekologiskt har så stort politiskt stöd är för att vi vet att det har positiv koppling till det vi pratat om innan, biologisk mångfald i jordbrukslandskapet. Vi vet att det bidrar till det och därför är det värt politiskt stöd och därför har vi nu fattat tydliga beslut om att produktionen av ekologiskt ska öka i Sverige. Anneli? Absolut. Men om man tar det här med, det är jätteintressant att du tar det här med sojan. För jag menar, svenska bönder kan absolut odla sina egna proteingrödor. Det är inga problem. Det är bara att sojan är billigare. Så ser det ut hela tiden. Och om man har samtidigt en jordbrukspolitik som går ut på att strukturrationaliseringen ska fortsätta, bönder ska vara konkurrenskraftiga och effektiva och producera billig mat. Ja, då kommer de fortsätta köpa soja. Som ju egentligen livsmedelsstrategin säger. Det är precis det som de nya jordbruks... Det är det som är vår matpolitik. Den ska gälla fram till 2030. Där snackas det ingenting om miljö faktiskt. Det snackas inget om klimat. Det snackas inte om mat i den livsmedelsstrategin. För det är produkter. Och det är väldigt allvarligt. För det är det här. Det är det som kommer att forma vår mat på tallrikarna. Mycket mer än någon annan mattrend. Är det ett dubbelt budskap här? Ja, absolut. Visst är det. Fredrik? Ja, två saker. Jag tar på den otacksamma rollen att försvara sojan strax. Det var väldigt oväntat. Ja, det var oväntat. Nej, men först det här bara... En cliffhanger. Ja, men det här med att det är klimat... Alltså det spelar roll vad djur äter för foder, men bara just för korna så är det faktiskt, spelar det mindre roll vad de äter, utan det är metanet i magen som spelar stor roll. Och det är faktiskt mindre metanutsläpp om man får bara massa kraftfoder. Så att det är liksom, fodret är en del, men det är inte bara den delen. Fast det blir ett nyttigare kött om de käkar gräs. Ja, lite omega-3-fettsyror. Mycket osäkra siffror när det gäller metanet faktiskt också. Det vet vi ju faktiskt. Ja, så jag tycker inte vi ska dra metankortet faktiskt. Ja, men det finns ändå hyfsade modeller på den där studieberättaren. För det finns väldigt få mätningar och väldigt osäkra siffror när det gäller metanet. Det är så få. Ja, men om vi tar sojan då, för att göra lite mer upprörd. Ska man käka mer soja måste man försvara den. Så är det ju. Ja, fast det är ju inte det som är grejen med, nu pratar jag om fodersoja egentligen, för att grejen med soja som är bra, alltså sojaproduktion är väldigt vidrig på många sätt, speciellt från Brasilien, man flygbesprutar med liksom glyfosat och grejer, liksom, väldigt otrevligt. Men det som ändå är bra med soja, den är väldigt högavkastande. Du får mycket protein per hektar. Och skulle du byta ut det mot andra proteingrödor som kräver mer mark för samma mängd protein, så kommer du någonstans behöva ta den jordbruksmarken. Om du tur så tar vi den i liksom någon granskog i Sverige. Men sannolikt är det inte det. Utan det pushar avskogning någon annanstans. Till exempel tropikerna. Det är inte uppenbart att det är så att om vi minskar sojanvändningen och ersätter mot mindre yteffektivt protein. Att det faktiskt
minska problemet med avskogning. Som ni märker blir allting bara tydligare och tydligare och enklare och enklare. Henrik! Många frågor hänger i luften samtidigt här. Men börja med sojaproduktionen. Det är ju så att om man har uppfödning på svenska proteingrödor och ökad användning av grovfoder så kan du få helt andra fördelar ännu mer med betesmark, nämligen att vi har kolinlagring i svenska marker, både höjer kvaliteten på marken och bidrar till klimatmålen. Och det måste man också räkna in när man tittar på den här balansen. Och det stora problemet med sojaodlingen i framförallt Sydamerika är ju inte klimateffekten, utan det är ju återigen effekten på biologisk mångfald och den massiva förstörelse av naturliga habitat som sker genom sojaodlingen i Brasilien. Men när vi kommer tillbaka till det här med styrinstrument, det har pratats mycket om grön skatteväxling i andra sammanhang. Frågan är varför man inte gör en grön skatteväxling inom jordbruket. Ett av de mest effektiva styrmedel vi har haft i Sverige, det är skatt på handelsgödsel. Den leder till kraftig minskning av användningen av handelsgödsel och direkta effekter på utsläppen till Östersjön, så vi kanske slipper en del av algblomningarna. Den ändrar ju också relationen i värdet av handelsgödsel och inhemsk gödning. Den ändrar behovet av att använda vallgrödor och mellangrödor i jordbruket, där flera av de här proteingrödorna kan dessutom vara nyttiga för pollinatörer som har gått ner ganska mycket. Så det finns egentligen styrinstrument, men vi hamnar i samma läge som bensinskatten, att det svenska folket skulle bli ruinerade om man höjer bensinskatten ytterligare 25 öre per liter. Det är liksom ett enormt motstånd, men man kan ju egentligen hålla lantbrukarna skadefria genom att göra en skatteväxling mot andra delar av beskattningen av jordbruket. Och det är en helt nationell fråga, och där jag tror inte på att införa av tullar. Det kan vi se på den amerikanska debatten just nu, att det kan bli lite komplikationer där. Men detta är en helt nationell fråga, hur vi lägger upp vår skattepolitik i Sverige. Det är inga som helst problem mer än det politiska motståndet att göra detta. Men, och det politiska motståndet och rädslan för vad väljarna ska säga. Alltså, mat har ju aldrig varit billigare i Sverige. Alltså, vi har aldrig lagt så lite pengar på mat som vi gör nu. Jag menar, det borde ju innebära att det finns ett visst utrymme, eller är vi så bortskämda? Nej, men utrymmet jag skatteväxling skulle jag nog hoppas att det finns. Jag skulle vilja absolut göra en sån skatteväxling. Jag ser utrymme att både höja handelsgödselskatten och skatten på bekämpningsmedel och sen utforma. Man kan ju aldrig säga att samma skattekrona går tillbaka till bönderna, men man kan ju använda det ekonomiska utrymmet för att betala lantbrukare för de miljötjänster de gör, att betala för den typen av åtgärder som naturbete, åtgärder som är bra för pollinatörer exempelvis, som är nyttor som vi verkligen behöver allihopa, som bara, och det är ingen annan än lantbrukarna som kan göra det där i jordbrukssällskapet. Så jag delar Henriks bild och hoppas verkligen framöver att det finns den typen av utrymme. Men visst, det är inte enkelt att prata om skatter kopplat till svensk landsbygd, det kan jag garantera. Det är väldigt stor känslighet kring de frågorna. Mm. Ja, och LRF är inte här. Nej, precis. Och inte från någon annan politisk parti heller. Så jag får liksom försöka berätta om den andra sidan också. Annelien, du är ju nästan LRF eftersom... jag är inte ens medlem, vad ska vi säga? Du bor ju på en lantgård. Ja, precis. Jag bor på landet. Jag är nästan LRF. Ja. Ja, men det är sant. Jag bor på en liten gård mellan Uppsala och Sala. Jag har 5 kor och 3 kalvar. Det är en intensiv köttproduktion som det gör. Vi har dem faktiskt för att vårda landskapet. 12 hektar tidigare igenväxta strandängar som numera är öppna. Och jag rensar ogräs i grönsaksodlingen som vi också bedriver. Ja. Men jag är inte LRF. Som sagt, var inte ens med. Men vad var frågan egentligen här nu? Nu börjar jag tänka på mina kor. Ja. Nej, men jag tänkte så här, att vi har varit inne på att prata lite grann krav och ekologiskt och så. Vad spelar det för roll i de här frågorna? Här försöker vi lösa alla frågor samtidigt. Jag tror att det är en bra början. Det är inte liksom lösningen med stort L, men det är en bra början för precis det som Carolina var inne på här. Jag tror att man måste liksom, och även Henrik, jag tror att man måste på något sätt stödja de åtgärder som går ut på att liksom återskapa jordbrukets resurser. Alltså,
försöka sluta vissa kretslopp, kvävet, fosforn och så vidare. Skatt på handelsgödsel är väl jättebra, så att säga. Så tror jag inte man kommer ifrån att man måste göra något åt handelspolitiken också, för annars kommer de svenska bönderna gnälla över att de blir utkonkurrerade. Med ja, det är en realitet. Med rätta. Ja, precis. Ska vi leva på men, det också? Men jag tror liksom, och det man måste göra. Jag tror egentligen att vi vet vad vi måste göra, men det kommer ju att göra våra mat dyrare. Det kommer att förändra vårt liv. Och det är det som men är det ett problem att maten blir dyrare om man samtidigt lyckas kommunicera att den har andra kvaliteter? Den kanske Nej. Har andra kvaliteter som mat och den tillför andra kvaliteter i miljön och allt möjligt sånt där. Nej, men då, precis, då tror jag man måste kommunicera det. Och jag tror man också måste tala om att varför maten är så billig idag. Det är för att man lägger kostnaderna någon annanstans. Man lägger den på sjukvården, på naturen, på djuren och på folk. Va? Det är det man gör. Liksom. Henrik? Kravmärkt mat är dyrare. Därför det ingår väldigt många olika komponenter som man måste genomföra för att uppfylla krav. Däremot så att ha ett mer miljövänligt jordbruk inom det konventionella systemet är inte nödvändigtvis jättedyrt. Man gjorde nyligen en undersökning i Frankrike där man tittade på användningen av växtskyddsmedel, pesticider, och visade att på majoriteten av gårdar kunde man skära ner pesticiderna med ungefär 40% utan att det hade någon som helst effekt på gårdens ekonomi. Utan man körde som vanligt för att man inte hade kollat? Det handlar om en riskuppfattning. Att man, eftersom pesticider är så pass billiga så är det bättre att lägga på lite extra än lite för lite och så håller man nere risken. Och det kan man reglera på olika sätt, antingen genom regelverk. Det finns ett integrerat växtskydd och man driver igenom detta mer konsekvent än man gör idag och bara använder växtskyddsmedel när det verkligen behövs, när man ser indikationer på att man har ett verkligt utbrott av skadegörare, så skulle man kunna minska påverkan väldigt mycket. Och det kan också då styras via prismekanismer eller regelverk. Så man skulle kunna komma väldigt långt utan att man för den skulle hamna, tror jag, i mycket dyrare mat. Möjligtvis måste man hitta system för att kompensera lantbrukare för risker, att man dämpar den risk som individuella lantbrukare ändå tar. En liten besparing att man inte besprutar så mycket, eller det kanske är marginell om man... I dagens läge är den ganska marginell. Okay. Mm. Fredrik? Det här med ekologisk produktion, jag brukar säga grovt så här, väl, det skiljer såklart exakt vilken sorts mat, men om man tar den stora bilden, klimatmässigt så är ekologiskt ungefär samma som konventionell. Det är ingen stor skillnad. Det är större biologisk mångfald på ekologiska gårdar. Och det krävs mer mark för att producera samma mängd mat. Och markfrågan, bara den är lurig, för att i Sverige har vi problem med att landet växer igen. Men globalt sett har vi problem med att vi hugger ner skog. Och det är verkligen, Sverige är verkligen helt isolerat från resten av världen, men det är inte helt 100% integrerat. Men någonstans, det bidrar till problematiken hur man ska göra de här avvägningarna. Du sa saker som vi gjorde, väldigt bestämda fingrar här. Ja. Jag antar att det är ganska korta repliker, Henrik. Jag tycker det är viktigt att komma ihåg att i Sverige vet vi inte om ekologisk odling bidrar till minskad eller ökad produktion av livsmedel. Därför att vi använder väldigt mycket av stöden i ekologisk odling i områden där vi har relativt svaga jordar. Därför där lönar det sig att driva ekologiskt jordbruk med de stöd vi har. Och det innebär att vi upprätthåller jordbruk i Småland, i Norrland, på andra ställen. Och som annars hade lagts ner då? Så mycket som möjligt annars hade lagts ner. Mm. Sen i Sverige är skillnaden mellan ekologiskt och konventionellt jordbruk inte alls lika dramatisk som i andra länder. Jag har precis bedrivit ett forskningsprojekt kring pollinatörer i Indien. Hur gör man när man driver konventionellt jordbruk där? Jo, då tar man sin lilla växt. Och så går man till den lokala kemikaliehandlaren som blandar ihop en hink av något fullständigt okänt som man tar hem och sprutar på sina växter utan att veta vad det är, utan att ha några säkerhetsbestämmelser. Och den typen av jordbruk gynnar vi när vi handlar konventionellt med tredje världen och plockar in olika typer av grönsaker. Så jag tror man ska komma ihåg att vi lätt får en idealiserad syn på växtproduktionen när man tittar på Sverige, där vi har fullt med regelverk och vi har lantbrukare som verkligen anstränger sig för att göra detta på ett bra sätt. Men i stora delar av världen är detta helt oreglerat och
jättesvårt moraliskt problem. Anneli? Jag tror man ska vidga begreppet produktion. Alltså jordbruket ska producera något mer än x ton vete per hektar. Det ska producera liksom kulturlandskap. Det ska producera biologisk mångfald. Det ska producera god mat. Det ska producera kulturhistoria och så vidare. Och så vidare. Mm. Vi kan inte hålla kvar vid det här hur många kilo. Karolina? Mm. Tänkte jag samma poäng som Henrik. När man tittar på ekologiskt så tycker jag också absolut att man ska med arbetsmiljöaspekten. Främsta argumentet som jag vill anföra för att köpa till exempel ekologisk kaffe, choklad, alltså kontinentalprodukter, det är ju arbetsmiljön för de arbetar. De har inte valet att hur de ska hantera växtskyddsmedel eller inte. Och de har heller inte tillgång till kunskapen, utan de sitter i en oerhörd svår situation, och banan och samma sak. Så där, av rent moraliska, mellanmänskliga skäl, så finns det, tycker jag, att man ska köpa ekologiskt av just de produkterna. Fredrik? Delar helt den bilden med import av konventionella produkter. Och det finns ytterligare en del, och det är djurskyddsaspekt i ekologisk produktion. Där utevistelse är mycket vanligare för djur och så. Men bara det här med vi ska mycket som jordbruket eller marken ska producera. Jo, men det kan vi vilja, men vi får bara inte så här glömma bort. Bra jordbruksmark är en knapp resurs i jorden. Det är därför vi avskogar. Så det är liksom något vi ändå behöver hushålla med. Och att producera animalier generellt innebär att man använder mer mark. I vissa fall använder man mark man skulle använda till något annat, men det är inte liksom den stora bilden. Utan det gör att vi ökar trycket på den jordbruksmark som vi har. Och med större befolkning så blir det ett större problem. Och där ska Sverige vara liksom, vi är en liten spelare i det sammanhanget, men vi bidrar till den stora bilden. Varför tillåter vi att man bygger handelslador, stormarknader på bra jordbruksmark? Vi kanske inte kan svara på det, men det gör vi i Sverige. Ann-Helén? Vi har en överproduktion av vegetabilier, spannmål framförallt, inte bara i Sverige utan även i världen. Och det är liksom en orsak till att man trycker i dem i djur. Därför att det förvandlar den spannmålsöverskottet till en animalieproduktion istället, där du får mer pengar så att säga. Vi har aldrig producerat så här mycket mat som vi gör nu globalt. Det är ett problem. Aldrig slängt så mycket heller. Nej, precis. Vi slänger jättemycket. Vi har över 2 miljarder människor som antingen är överviktiga eller feta. Det är ett jätteproblem. Vi har 3 minuter kvar. Mm. Vad är det ni inte har fått sagt nu? Ja, varsågod. Ja, men jag tänkte just det, för jag ger inte kostråd till folk. Men jag säger ändå, det finns en sak, om vi ska då gå till var och en. Alltså vad kan man göra? Det är ju att slänga mindre. Alltså det är ju så här riktigt lågt hängande frukt. Men det är ändå runt 30% som produceras i Sverige. Och där har vi ju, alltså det måste ansvaret vi måste ta själva. Jag kan inte som politiker stå och hänga över vasken. Utan där får vi ju göra vart efter och titta på arbetsplatsen. Det slängt enorma mängder kaffe på svenska arbetsplatser. Styr upp det där, det är bra, det är rakt av miljövinst. Jag såg en siffra, en FN-siffra för något år sedan kom den. Det som slängs i Europa och i USA skulle kunna föda de som svälter 2 gånger om. Nu är det så att nu slänger vi ju saker som slängs i efter transport. Alltså det är inte bara att vi slänger hemma. Det är det dyraste sättet att slänga när vi slänger hemma. Men det slängs ju hela vägen så. Så det är enorma summor. Vad har du inte fått sagt? Nu måste jag ju gå lite mot den här. Så här. Ja, använd nu lite tid. Nej, men nu har bara räknat på det klimatmässigt. Det finns andra aspekter. Men klimatmässigt, om vi skulle halvera matsvinnet så skulle det innebära att vi skulle minska klimatavtrycket för vår mat med 5%. Skulle det halvera köttkonsumtionen skulle kanske minska med 30-40%. Så att man mäter matsvinnet i vikt, men det är väldigt mycket vatten i det vi kastar. Så man räknar liksom substans, så är det inte riktigt lika mycket som det låter. Och vi klimatmässigt kastar vi inte primärt det som har hög klimatbelastning. Mm. Du är tillbaka där du började helt enkelt. Ja, jag kom tillbaka där. Ja. Ann-Helén. Ja, vad ska jag säga lite kort här nu då? Jag tappade tråden faktiskt. Vill du vänta så kan vi ta Henrik. Ja, tack gärna. Ja, Henrik. Jag tycker vi ska komma ihåg att biologisk mångfald är en del av odlingssystemet som sådant.
att vi behöver bevara mångfalden i våra landskap för att ha pollinering, marktjänster, kontroll av skadegörare som kan ersätta mycket av de insatsmedel som används i jordbruket nu om vi utvecklar de metoderna på ett vetenskapligt sätt. Och då måste man fundera på hur man bedriver lantbruket så att det blir långsiktigt hållbart. Och ett långsiktigt hållbart jordbruk kräver att vi har en intensitet som även mångfalden klarar i landskapet. Nu då? Nu faktiskt. Ja, jag tycker man ska komma ihåg att det här är en fördelningsfråga i grunden. Alltså det är en djupt orättvis fråga att vi gör av med, vad är det, 4,5 jordklot eller något. Det gör vi ju på bekostnad av några andra. Och det gäller ju liksom även klimatfrågan så att säga. Vi tar ett större utrymme än andra människor i världen. Och vad ska man göra åt det då? Ja, man kanske ska jobba mindre till exempel och tjäna mindre. För det där hänger ihop med inkomst. Ju rikare, desto mer gör du av med. Och det gäller även växthusgaser. Mm. Och desto mer kött käkar man, visar det sig. Ja. Jag vill tacka er för det här. Det här var Debatt i Lund, arrangerat av Samhällsvetenskapliga fakulteten och i samarbete med Sydsvenskan. Ja, tack ska ni ha, allihop. Tack.